Just det här. Det var två äldre damer som möttes. Så sa den ene, löper din hund? Ja, det gör den, sa hon. Men den kommer alltid tillbaka. Nu är dags för fredagsfräxen. Det var bokhandlare Karlsson som kom till Sankt-Per. Sankt-Per, han slog i tabeller och tittade. Han sa, du har inte gjort mycket gott och inte mycket ont heller, å andra sidan. Kan du komma på något gott du har gjort? Ja, sa han. Jag kommer att gå på ett industriområde. Där står ett helt MC-gäng med stora bilder på ryggen där och har omringat ett fruntimmer där och ska antasta henne. Så jag går fram och säger till dem att nu lägger ni ner detta, så jag försvinner härifrån. Och då vände de sig om och gick emot mig. Men då blev jag riktigt galen. Då sa jag, bara kom an hela gänget, sa jag. För har ni aldrig fått smisk för så ska ni få det då. Det var modigt gjort, så Sankt-Per. Ja, jo, det var det. När hände detta? Ja, det är väl en 3-4 minuter sedan.